Lövsågen är bra då du sågar tunnare material och svåra former. Jag börjar med att spänna fast sågstödet i arbetsbänken. Jag placerar arbetsstycke så att det jag ska såga är i sågstödets klyka. Jag spänner fast arbetsstycke och till det kan jag använda små skruvtvingar eller limklämmor. För ett litet arbetsstycke som det här så väljer jag limklämmorna. Det är bra att arbeta sittande. Och innan jag börjar så ställer jag in sågstödet på en bekväm höjd. Lövsågsbladet är tunt och kört och då jag sågar så gör jag det lugnt och utan att trycka.